Hej hej och välkomna till nytt avsnitt av Journeyman på FM 21 och det är betan fortfarande. Välkommen till Romania. Glory to Stotka. Glory to Stotka. Glory to Stotka. Det har gått bra. Ska vi se här hur det har gått i våra matcher. Vi lyckades knipa en 3-2 vinst i första matchen som tränare. Adrian Wojzu och Albert Vuena, våra två anfallare. Det är ju Albert som vi kommer ha kvar nästa säsong. Mycket fin. De har varit on fire. Så vi vann 3-2. Matchen efter mötte vi bottengänget i ligan. Piskade på dem. 4-0. Wojzu och ena. Två mål vardera. Och vi lyckades slå dem som låg på tredje plats. När vi låg på fjärde plats. Så vi gick om dem upp på tredje plats. FC Rapid. Två mål utav Abbe Vuena. Albert. Mycket fin, mycket fin. Vilket då gör... Ja, nu har ju Rapid spelat en match mer här nu. Så att de har gått om oss igen. Men vi ska möta Cluj. Som ligger på andra plats. Som är klara för mästerskapskvalet upp till division 1. Vinner vi eller kryssar vi så är vi också klara för att spela mästerskapsslutspelet. Så är det. Mycket bra. Jag har laddat ner en squad view från FM Scout. Det jag är lite besviken på är att jag inte kan hitta under statistik. Man skulle vilja ha expected goals här. Finns inte någonstans vad jag kunde se. Har du hittat något sånt? Skott på mål. Skott på mål frekvens. Nej, jag kan inte hitta något sånt. Det vore nice att ha en sån liten kolumn för anfallarna i alla fall. Så man kan se deras expected goal per spelare. Men det kanske inte är så man räknar expected goals. I don't knows. Men som sagt. Tittar vi på ekonomin. Så går vi fortfarande väldigt mycket back. Såklart. Här har vi då ligan. Det är två matcher kvar för vår del. Och topp 6 är det som gäller. Jag tror att vi... Det är stor chans att kvala oss kvar, eller att säga hålla oss kvar uppe i topp 6. Men Cluj, universitet Cluj känns ju som en riktigt hård nöt att knäcka. Så vi får se här hur det går. Inga nya spelare in än så länge, utan det är bara våra George och George som kommer in hittills. Och jag måste säga att FM 21 betan, mycket nöjd, speciellt på hur snabbt de processerar och tänker saker från skärm till skärm och hur det sparar och allt sånt där, mycket, mycket bra. Vill vi ändra om någonting, balansera till försiktig, öka försvarsuppgifter? Nej, vet du vad? Just det. Vi har vår U19-spelare. En annan regel som gäller för den här ligan. Att under hela matchen, oavsett start, under start eller så. Det måste finnas minst två U19-spelare. Rumänska U19-spelare. På plan. Hela tiden. Så jag kan inte liksom starta två crappy 18-åringar. Och sen byta ut dem i matchminut 5. Mot två jättebra. Utan under hela 90 minuterna så ska det vara minst två rumänska U19-spelare, vilket gör då att vi måste ju gå ut och värva lite högoktaniga 19-åringar, rumänska 19-åringar till nästa säsong. Precis, så nu måste vi tyvärr då lira med en utgråad 16-åring på topp. För det är det enda spelaren vi har. Som nu när Nita, heter han så, är på landslagsuppdrag. Nita. Romeo Nita.
De har varit väldigt bra. Plockade upp honom från U-laget. Han är från på lån. Kan vi öka på det lånet? Betalar vi så mycket pengar för han? 11 000 i månaden känns väl okej. Okay. Tycker han har spelat in sig. Slutet på nästa säsong. Yes, vi får honom gratis över nästa säsong. På lån, mycket bra. Då kan han väl fortfarande tillräckligt ung, han är 18. Mycket bra, mycket bra. Då behåller vi en. Då har vi en till spelare säkrad nästa säsong. Nu har vi totalt 5 spelare i truppen inför nästa säsong. Men det kommer bli rätt kul. Vi kommer liksom behöva bygga ett lag helt från grunden då. Kan vi göra det i högsta ligan? Det är också lite roligt. Vifta med armarna. Peka på. Gå ut och imponera på mig. Jag orkar inte köra en presskonferens här. Oj, vilken arena de har. Det måste ju vara Cluj huvudarena, va? Är det här varit innan? Jag tror inte det. Det är nog något nytt som de har patchat in. Med startelva och bänk. Kör vi igång. Och jag har lite ljud på som ni hör. Vi får se om ni tycker att det är alldeles för störigt. Så tar vi bort det. Och ber om ursäkt för ljudet i förra avsnittet. Och första avsnittet också. Men hoppas att ljudet i den här videon kommer vara lite bättre. Och inte lika klippigt. Det klipper av min röst på samma sätt. Kommer Cluj, men Dukan, fin räddning. Som sagt, kryss eller vinst är det som gäller. Antingen i den här matchen eller nästa match. Så kommer vi lira i något konstigt mästerskapsslutspel. Går det lite för fort eller? Kanske inte. Ja, det är ju press. Press ifrån dem här, helt klart. Bort med den. Och vi har tur. Elda igång, gubbarna. Miles tweetade ju vad här rop, oj oj oj, nära 1-0 där, vad de här ropen gör egentligen. Det ändrar, oh, där har vi också tur, motivationen på spelarna. Jag gillar de här konditionssymbolerna, hjärtan istället för bra räddning istället för procent, men däremot de här hur man ser kroppsspråk och motivation och så är väl lite svårare, va? Någon som har löst den delen så kan jag skriva hur man ser kroppsspråk på dem. Mer än i halvtid. Jag tror inte man kan se det, va? Här. Jo, här. Kroppsspråk kan man se. Okej. Men det är de här lila ansikten. Oj, oj, oj. 16-åringen. Utgroade 16-åringen. Stefan Karachiv. Klämmer in ett mål. 27 minuten. Okej. Okay. All right. Vi tar den. Vi tar den. Jag kan inte klaga. Oj då. Nu. Ja, bra där. Bär Bojani. Aj, aj, aj. Bär Bojani. Hon att göra någonting bra till att dra ner en spelare. Gavra. Synd. 1-1. Halvtimme spelad. Bam. Ja. Som sagt, ett kryss. Kryss räcker bra. Kräv mer. Och nu är sista minuten.
inte riktigt vad publiken håller på med. De står och sitter och sen står de och sitter. Anyway. Vad gör vi? Vi viftar med armarna. Nej. Slå med knytnävarna i luften. Jag har varit bättre dem. Fortsätt så här så löser det sig. Och sen kör vi krävningar. Om jag får in ett mål så känns det som att vi har det här. Oh! Nära. Close but no vape oil. För övrigt har vi en lirare som heter Christian Puskas. Vilket är ganska mäktigt. Bara i sig. Han heter så. Nu då? Kan vi bryta det här anfallet? Kontra? Nej. Jag funderar också på om jag ska lägga in Turris logo själv. Om jag kan luska ut deras kod. Så jag kan lägga in i alla fall mitt egna klubbmärke. Tror jag ska göra det till nästa avsnitt. Photoshoppa lite. Vad har vi här då? Gör det, gör det, gör det. Har vi någon vi kan byta ut? Ska vi byta ut vår ena mot Voicho? Har vi någon mer vi kan byta ut? Byta ett Puskas. Nej då, här kommer Kludge. Kan vi kontra nu då? Passa bollen. Bra, Voicho. Gör något vettigt sista minuten. Nej. Länga in Mihai. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. Inte bra. Inte alls bra. 89:e minuten så gör de 2-1. Och vi måste ju gå all out attack, va? Aj, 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 aj. Nej, det var den matchen. Typiskt. Hade det. Men dock förlorar de som låg på sjätteplatsen där så är vi ju klara ändå. Se. Segermål, man känns som en rejäl smäll på käften. Och ingen höjdare. Jag vill inte diskutera det nu. Tycker du att Kludge sena mål och dess effekter på matchen var rättvist för matchen som helhet? Så tycker jag inte att vi förtjänade betydligt mer. Så har du fått uppleva din första förlust som manager. Hur tycker du det känns? Jag vill helst gå vidare till nästa match. Tycker du inte att Bollege borde ha blivit utbytt idag? Ja, gör de här valen. Även om det är tungt för er måste väl ändå medge att Tamas hade en bra match. Jag vill inte kommentera han. Vi måste ha laget. Gavrasen kanske lämnar Kludge inom en snar framtid. Vad tror du om Nkarches chans att behålla honom efter att ha sett hans insatser idag? Jag vill inte kommentera eller spekulera. Nej. Det är fortfarande en avgörande match kvar. Och vi Stojkan upptäckt på Kludge Arena för att titta på min back Ispas. Jag ska gå igenom alla kontrakt sen för att se om det är så att vi kan få om vi kan få behålla några av våra spelare. Det vore ju där rätt trevligt. Jag tänker inte besvara dina frågor, nej. Så, right. Vi har då likadant samma förutsättningar som inför den här matchen. Ett kryss eller vinst mot 9:e platsen Mojvina Mojeni. Och klara för uppspelsslutspel. Kan man kalla det så? Jag väljer att kalla det så. Nita, ett assist för rumänska U19.
Just det, rumänska U19. Här har vi ju scouting på gång. Kommer kosta 4000. Sure. Sure, mate. Kan vi gå in Nita igen? Mm-hmm, nu vill jag honom på. Den platsen. Nej, vi lirar starkaste elvan som jag sparat en till. Damaskan kan inte spela. Vi slänger in ytterligare en keeper där. Nej, oreggad. Okej. Okay. All right. Och vi plockar bort den då. Så. All right. Avgörande match. Vi ska hålla koll lite på ligan såklart. Det är en hemmamatch. Fin arena vi har. Påminner lite om den riktiga arenan som vi kikade in i förra avsnittet. Faktiskt. Träden är ju inte den bästa grafiken alltså. Men. Kan man få upp en... Är det den här då eller vadå? Serietabell. Där har vi den. Så det är alltså Butzau som är laget vi kämpar emot, eller på säga. Vi går upp och lirar kontrollerat hemma, känner jag. Vi gör faktiskt. Kan vi få upp den där grejen? Ja, här. Senaste resultat. Butzau. Nu kommer dock Mio här, och då Mio gör mål. Får ner den där igen. Där. Aj, aj, aj. 12 minuter in och vi ligger under. Daniel Toma gör mål. Det är inte bra press och det är inte bra mark. Ja, helt okej markering där, men långskott som ställer målvakten. Butzau där möter Chiajana. Vilket då ska vi ta. Jag gillar det där att man kan modulera om lite enklare. Frågan är dock om det stannar kvar till nästa match. Nu då. Aj, aj, aj. Här då, Nita. Baks till Nikola. Nikola, vänsterbacken med ett inlägg. Ja, det är bra. Och det är bra spelat. Och det är Adrian Wojso. Assisterat av Albert. Voina. Mycket fint fotbollsmål. Gillar den. Att de kör en cutback. Passning istället för att bara dra den blind på mål. Mycket, mycket bra. Och vi är inne med matchen igen. 1-1. 28. Det kommer dock CS Mio. Toma upp och det är bra. Bra spel. En ducka annan är med. Det är en duckis. Duckerini. Serietabell. Vi blir omsprungna och nedflyttade en placering. Det är bra. Antar att ettan kommer att möta sexan. Tvåan får möta femman. Etc. Oh! Nära. Våra mittback där. Kunde hänga en. Uppling-style. Marcus Uppling-style. Laxens lax. Händerna i fickan. Motvilligt mot lagen. Håll ihop händerna. Håll lugnt ihop händerna. Jag är inte den minsta nöjd med insatsen. Nej. Vi vill ju... Och i och för sig får vi ju möta Kludge om vi... Ja, kommer ju på fjärde plats får vi möta Rapid. Oj, Kludge har gått om. Okej. Okay. Rapid slog vi ju en gång, så det hade varit rätt gött att ta fjärdeplatsen faktiskt.
Fortfarande 0-0 i deras match. Aj, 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 aj. Marinescu. 2-1 i 69:e minuten. Aj, aj, aj. Förändrar inte läget någonting direkt om det är så att Butzau gör mål här. Vi måste pausa och försöka hitta på något sköj här. Oitsu ut. Blanaro in. Aita. Jag kan göra någonting offensivt. Kräv mer. 5 minuter kvar. Och de har gjort mål. De har gjort mål. Vilket gör... Bättre plats vi kommer att möta Kludge igen. Helt enkelt. Om det här håller sig. Nej, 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 nej. Aj, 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 aj. 2 minuter kvar. Kan vi göra någonting? Bra tackling av Nitta. Bara schvungar upp den. Vi tar sjätteplatsen i alla fall. Vi är vidare. Jag tror att kravet var att vi skulle ta topp 6. Styrelsen. Vi ska kika på det alldeles strax. Vi kommer att möta Kludge. Antar jag. Den borde vi ha vunnit faktiskt. Ja, vi ska kika nu. Det blir intressant att se vad det är som händer här nu. Undviker nedflyttning, vilket är plats 7. Lag säkrar slutspelsplatser. Butzau, Krajova och Turris säkrar. Vi får 100 000, tackar, tackar. Lottad Turris tillsammans med, vadå, det blir en liten turnering då, eller vadå? Mästerskapsslutspel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 matcher. Okej. Så vi har en inbördesliga nu helt enkelt. Intressant, intressant. Frågan är hur vi lägger upp det här då rent avsnittsmässigt. Ska vi visa de två första matcherna? Och sista och två i mitten kanske. Tror vi gör det. Tror vi återkommer i nästa avsnitt med Butzau och Rapid. Och sen så kör vi Kludge och kanske kör Krajova och Kludge. Eller något sånt. Och sen så kör vi då de två sista av matcherna för säsongen där. För att se. Och då är det så här att ettan och tvåan går direkt upp till division 1. Trean och fyran får spela kval. Med de som ligger på de platserna i division 1. Och femman och sexan har spelat klart säsongen. Totalt sett då. Så är det med det. Vad var det vi skulle kolla? Så är någonting. Ja just det, den här skulle vi kolla. Sluta topp 5 ville de att vi skulle göra. Inte topp 6 av någon anledning. Utan topp 5. Men det gjorde vi inte, vi slutades på sjätte platsen. Ah ja, ändå hyfsat okej. Okay. Måste jag säga. Så yes. Tack för att ni har kollat på det här avsnittet. Nästa avsnitt så är det lite mästerskapsslutspel. Det är ju mäktigt. Intressant. 2 torsk på YouTube. Jag hoppas att det inte håller i sig i nästa avsnitt då. Men, tack så mycket. Vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra. Ciao, ciao.